Ja, nu är det här igen min arbetsplats idag. Det är väldigt fint väder där ute. Och lite is, backis som har kommit. Det har ju egentligen inte varit någon is i vinter ännu hittills. Och nu är det ju egentligen våren i luften fast vi har ju bara 5 mars. Men i alla fall så är det vackert, men det är förstås att kallt är det i alla fall. Men det blåser inte nog idag åtminstone, så därför så är det ju underhåll av som det pumpar som jag har jobbat med idag. Våren har framskridit nu, så jag blev i sommar, och idag så är det 3 juni. Vackert väder på sjön. Och nu är jag och håller på med en sån där brygga som jag reparerar. Och den här bryggan då, så ska ju egentligen inte angöras någon båt med, utan här som för upptagning av fisk. Så det blir som en sån där slet utsida då, som det här han bultas fast. Man ska drygt arbeta, men ändå sån där som det sjö nära arbete som sällan då har möjlighet till något mera idag, som har anknytning till sjön. Vi har då här på den här grusbelagda piren så har vi ju då förtöjd med som det ankaren, som vi har grävt ner som det stora ankare, och med kättingar och rundjärn som vi har spänt in de stolparna så att det ska hållas. Det finns lite som det gamla kättingar kvar, men så det ska hålla fast det så det inte faller ut när man kör med maskiner ovanpå det här då. Men vintern och isen har ju de förstås, när det är så där öppet i havet så har det nog kraft och väldigt under isen till förstör nog så. Och det här, och så då har vi också höjt på den 2 varv. För att vid högvatten så kommer vatten över det här. Och det slipper ju förstås då till när isen bryter, så slipper det till lyft och då när vattnet stiger. Tidpunkten när man ska reparera en brygga så är ju förstås när det är lågvatten. Och nu har vi lågvatten då, som oftast brukar vara en period på våren som man måste passa på då och göra det som man ska göra. För att då när det är högt vatten då så skvalpar det ju hela tiden innan man ska jobba. Det är ju mycket som det bultas i det här jobbet, och nu sätter jag då varmsinkade bultar här, för att de har lite fördelar framom rostfritt eller syrefast, att de när gängor går tungt så går de på en syrefast, så tar muttern fast. Och så är det lite så att muttern är också, eller ska vi säga bulten, så kan lättare gå av när den är som skarp. Men den här vanliga bulten som är varmsinka, så han är ju i alla fall en sån där bult som är lite segare. Och här har vi nog faktiskt då som den här bryggan förut, som är från
någon tidigare stadie. Här är det nu som det är varmsinkade gängstänger som det här trevirke har helt enkelt ruttnat ut. Jag tror nog att det kan vara ungefär 25 år gammalt. Så därför så. Men det blir nog lite något som det syrer fast här och nog, men nu är det nog mycket behagligare att arbeta med de här varmsinkade, för att man får nog så fort gängorna förstört på en sån där, och så får man kapa av bulten och det är ju som, man kan inte börja smörja på med pasta hela tiden heller när det är som så mycket som andra moment som ska göras. Det ska slås ner de här plankorna, 5-tumsplankorna. Det blir ju med sån där kupolskalle då på han där bulten utifrån, så utsidan blir jämn och fin när man ska ta upp de där kassorna här, så inte laga hål på maskorna. Så här slår jag ner dem i så hårt, ja, så långt jag har fått det då, men får nu se dem. Men i alla fall så är det här nu då en reparationsåtgärd som håller så länge håller egentligen. Men att den brukar hålla nog i sån där 20 års intervaller. Man håller nog på med mycket nu, eller har hållit på med mycket, och nu egentligen så kan man ingenting om någonting ordentligt, men man kan lite ett och varje. Men så där vill det bli på landsbygden. Man kan inte vara mästare på en sak. Nu har jag halva sidan utav bryggan fixad. Den är 12 meter lång den här bryggan. Så det ska vara som en annan halva nu då som jag skulle måste fortsätta med. Men det är nu lite mera rum där nedanför. Så, för där var jag så nära till sådana stenar och saker och ting till borr och allting. Okej. Jag måste ta av mig jackorna och blusen, och så är jag bara i pajton kvar. Så. Men så där vill det bli då när det sommaren och solen stilt idag. Så. Men då är det ju förstås då att då vill man ju bli så otroligt bränd i nackan när man arbetar. Så. Men jag ska väl nog vad bra den här är fint, Peder. Här är de där bultarna som använder 10 millis. Men här är ju också den här båtbyggarens bästa vän, skrutvingan. En riktig hjälpkar i alla lägen. Stenar. Det är statens reimarbåt. De lägger ut reimaren varenda år och kollar att de inte flyttar sig med isen.